Hejsan och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 143. Det är tisdagen, den 31 juli. Förra veckan kom avsnittet på torsdag, måndagar är det vanliga tillfället. Men igår blev det ingenting för jag var ute och spelade golf med en god vän långt in på sena kvällen. Hur det gick, det pratar vi inte om. Istället har vi att prova två choklader från Danmark igen. Vi är från Charlottes choklad i Nykøbing och ifrån Køge Vinhem hade chokladen vinner av chokladsällskapet årsprisen 2010 Bremme Bødremenighetens honningskagebageri. Är ni? 56% kakao, 68% kakao. Vi tar och provar. Kan man göra choklad i Danmark? Ja, det kan man ju naturligtvis. Det har vi ju redan provat och fastställt. Så vi får se om det är honungskakebageriet. Eller om det är Charlottes choklad som är vinnare den här gången när vi provar. Mörk. Nu till och med solen imorgon så blir det ännu mörkare. Svartbrun mörk choklad. Väldigt mörk för att vara 56%. Att den är så mörk kan tänkas att det är Forasteros bönechoklad. Det är ju en svartare choklad än till exempel Trinitario och Criollo. Glänsande och fin. Bra brottstycke. Fin. En jättefin kristallstruktur i chokladen. Vad luktar den då? För det är ju det man gör efter att man har tittat på den, så luktar man på den. Luktar faktiskt lite vanilj och lite kakaosmör och lite plast. Och även då det här torra, mörka, torra chokladträspånsdoften. Liten, liten sur nyans någonstans. Det är väl det jag tyckte det var, det här plastiga. Ja, det är mina näsborrar som säger det. Ni kan köpa er egen choklad, dofta på den och se vad tycker ni. Vi tar och smakar. Hård och fin. Det sönder lite kristallskivor så att säga, chokladen. En blandning av bittert och sött direkt. Känns lite, lite krämig, men samtidigt kanske inte så gräddig kräm, utan mera lite oljig. Det är mycket kakaosmak på ett sätt. Kanske lite för mycket fettsmak gentemot kakao. Nästan lite blockchoklad över det hela. Mörk blockchoklad. Nu pratar jag choklad, inte block som inte är choklad. Går en söt ton genom hela chokladen. Eftersmaken är, blir ganska torrt. En torr chokladpulveraktig eftersmak. Inte alls bitter, utan bara liksom choklad med ja, lite choklad och lite fett och lite socker så. Jag tror den skulle vara lite mer nyanserad i och med att den doftar lite så där surt eller lite plastigt så, men ja. Inte så hemskt förtjust i den. Den får en 5 av 10. Det är en bra torr chokladsmakare, men för indimensionell. Vi kör på den nästa. 12% mer kakao. 68%.
Det stod inte vart bönorna var ifrån. Nej. Även här så pratar vi en ganska mörk nyans med, alltså väldigt, väldigt, väldigt mörkt brun med mer svarta inslag och röda inslag. Det är de två färgerna som brukar, liksom utöver det mörkbruna, dyka upp så. Så det bryter en bit. Också väldigt fin kristallstruktur i själva brottet där. Och så tar vi och luktar på det. Här luktar det faktiskt lite torr tobak. Och naturligtvis torr choklad. Nästan lite grön, riktigt grönaktig olivolja också. Det är en liten sån där skarp doft på något sätt, olivolja. Men tobaken var först och främst, det var den som... Pang, boom. Ja, intressant doft. Vi tar och smakar. Väldigt lätt i munnen. Inte alls lika oljig och gräddig som den föregående. Mycket lättare. Det känns också faktiskt lite renare. Choklad. Finns det där torr choklad. Men det kommer fram en liten syrlighet i chokladen också. Och en kakaofrukt innehåller faktiskt ett syrligt fruktkött. Det finns en liten lätt sötma i botten också som gör det hela ganska behagligt. En torr, det är som man hade gjort en liten syrlig kaka. Då var det en torr chokladkaka i botten som har lite krusbärsmarmelad på sig. Ovanpå den så har du sen pepprat på med mera torr choklad. Blir väldigt torr på tungan efteråt. Men den där syrligheten ökar på lite grann. Mm. Det var en betydligt bättre choklad än den förra. Så att i det här fallet så vinner honungskakebakeriet över Charlotte Chocolade. Så är det bara. Den här får 7 av mig. 7 av 10. Och det var allt för den här veckan. Och nästa vecka, då är vi inne i augusti och då får vi se vad som händer då. Hej då!